Välkommen till Pants Off Gaming. Jag heter Manuel och här brukar jag sitta en gång i veckan och snacka spel och annat trams. Jag pratar gärna retrospel, gärna Nintendo, men det kan bli andra saker också. Varje lördag kommer jag släppa en ny video, så håll ögon och öron öppna. Jag skulle bli så himla glad om du vill prenumerera på denna kanalen, och ännu gladare om du hör av dig och säger vad du tycker eller kommer med förslag. Jag finns även på Facebook och Instagram, så vi hörs!